Ja, välkomna tillbaka till en ny säsong av alla baster animation. Och inför första avsnittet på den nya säsongen så ska jag göra en film som heter Legend of Mulan. Ja. Yes. Ja, bra, bra, då börjar tända Milof. Jag fattar allt. Nu har det slutat regna. Ja. Vad? Ser ni bakgrunden? I husen i 3D eller? Skit weird. Jag sa att det här är inte diskussion utan det är sånt där bolag som jag har lägre budget som gör filmer på kända sagor. Och det blir inte bra. Ja, när vi är 41 minuter lång. Åh, svampar! Vi ser boka svampar. Oj, panda attack! Panda, din klumpe dum, du tappade jag svamparna. Det är inte någon hatt, din dummer. Här, en riktig hatt till en riktig vän. Ett äpple till en hungrig vän. Jag ser vad fina blev med en hatt. Nej, nu skäller du igen. Då kommer jag ta dig. Stanna, panda. Och se frame rate. Aj! Panda, se upp. Panda ramlar i sjön. En groda. Ja, en blöt och sur. Oj, grodan blev arg. Det ser roligt ut. Du behövde inte hoppa i vattnet för att tvätta äpplet. Ja, man ska skölja av äpplet innan man äter det. Åh, svartvit fjäril. Mulan då? Vilken konstig spegelbild! Titta på den där! Det är jag i en rustning! Skynda dig då! Jag liknar en vuxen krigare! Jag såg det! Kolla fort! Jag hade en riktig rustning och hjälm på huvudet! Panda, lyssnar du på mig? Jag luktar på blommorna. Jag stirrar på rustningen och ät! Ja. Hallå! Men Mulan måste ju få leka. Ja. Vet du vad? När jag satt i dammen och tittade ner i vattnet, då kunde jag se mig själv i rustning då. Det är en farlig krigare. Är du säker på att dina ögon var öppna då? Ja, dina ögon är alltid stängda. Vet du vad, far? Innan förstod jag att du inte trodde på det där med dammen. Jag kanske dagdrömde i alla fall. Ja. Och hoppades att jag ändå skulle bli en stor krigare som du. En dröm blir bara verklighet om man vaknar ur den. Om du verkligen vill få veta, så följ dig.
Ja, det är ganska coola de hon har. Ja, Monon har börjat träna nu. Hon ska in i dem igen. Recycle animation där. Goes a bit of warp. Vi behöver tvätta ansiktet. Soldater, vi hinner bort vapnen. Var på din vakt. Jag orkar inte mer. Vi har förlorat så. Jag är trött på att gömma mig. Kriget är förlorat. Varför tvingar han inte draken att smälta snön? Mina åkrar har inte sett en droppe vatten på 12 år. Oj. Kan kejsaren vattna markerna med sin godhet efter kriget? Ja. Sluta käbbla. Det är någon i buskarna. Gör er klara och ligg still. Ni är ännu soldater i kejsarens armé. Nej. Nej! Hon sköt Mulan. Följ med och kämpa för kejserliga soldater. Yes. Oj, oj, oj. Försök att ta mig! Ta honom levande. Han får inte slippa undan. Ha, ja, just det. En krigare väntar inte på döden. De vet inte att Mulan är en tjej. Ja, man kastar Mulan. Upp igen ditt avskum. Vill du ha hjälp av piskan eller? Där har du... Hur ska piska dem? What? Kolla på hans huvud. Som gormar. Du blir min huvudrätt imorgon. Mosat avskum. Kinesisk specialitet. Avskum. Varför ser du en avskum? Hallå? Ja, det måste vara en dröm. Ja, jag tror det drömmer. Och vi återvänder till skuggorna. Drick det här. Du behöver samla kraft. Men far, det är hopplöst. Vi har förlorat och du är inte här. Gå och sök upp Kinas högsta träd. Där finns ingången till drakens land. Det spänne du bär på ditt bröst är vår familjs magiska symbol. Drakvaktarna. Du kan endast använda den 5 gånger. Den segra ondri, för du är det pinade söderns enda hopp. Du kan få draken att smälta Himalayas snö. Så ja, hon har kommit ut till, ja. De super bra, men det är kallt här, ja. Vet inte hur hon hamnar här helt plötsligt. Så det är också sån där 3D-effekt. Luft. Jag hade rätt. Luft är det fjärde av elementen. Eller egentligen är det vind. Så nu brinner elden. Om du ligger där länge, kommer du aldrig upp igen. Kom in och kräva mig. Kom igen nu, skynda dig. Jag har ingen mer led. Ja, han tinar i alla fall. Låt mig se. Ett högt träd, jord, eld, vatten, luft. Det ska vara vind. Och drakens hän som insluter alla. Vänta. Inga munrörelser. Nej, hon har slåss mot antagonisten. Alla kommer att älska mig när jag en dag täcker draken. Alla kommer att säga att han vann kriget fram till slut på torkan. Hej, det vet du snö. Hallå
Okej, där försvann bakgrunden. Ja, just det. Han har ditt grymma märke. Nu ruttnar han i apornas grav. Jag är inte upp. Jag kan inte springa från draken. Här får du. Kom nu draken, ta härifrån. När de hade besegnat fienden flög Mulan och draken upp i Himalaya för att smälta snön och göra slut på torkan. Vattnet vände tillbaka i det törstiga land. Kriget var slut och legenden om Mulan reds över hela Kina. Ja. När draken var färdig med sin uppgift flödde den tillbaka till sitt berg och efter 12 långa år kunde Mulan vända hem igen. Så. Ja, det var allt för detta avsnitt av Alabaster Renovation. Så vi ses nästa gång. Hej då!